Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny vlogg, jag ska bara ringa vlogg. Idag är pappa tillbaka igen. Och nu har jag rakat. Och det här resultatet, vad tycker du? Ja. Det är lite rött. Mm. Ja, vi tog inte med allt nu rakt. Mm. Ja, får jag se. Ja, det ser bra ut, det ser lite tomt ut nu. Mm. Vad tycker du om att han har rakat sig? Det är skönt. Inom utomlands, för det kommer vara varmt. Mm. Ja. Och sen ser det ut i spegeln, med oss. Ja. Hallå? Hallå? Bakom telefonen? Bakom telefonen, ja. Telefon, så. Mm. Vad är pappa? Ja, som har rakat sig. Och det tog, hur lång tid tog det? Några minuter. Och en 40... halvtimme, tror jag, 40 minuter. Ja. Ja, det var det jag var handduk. Mm. Och så ska pappa... Har pappa tagit en dusch? Nej, det har jag inte gjort annan, men det ska jag göra. Ja, det blir snart. Här då. Ja. Mm. Gilla. Kommentera. Ja. Prenumerera. Sätt på. Ring. Klockan. Du får det nästan. Och dela den här videon. Mm. Om någon som gillar att se resultat efter rakning. Ja. Ja. Gilla, kommentera, prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Och kommentera vad ni ser, pappa. Du får ge exempel på vad man ser med dig. Vlogg. Är det bättre nu eller var det bättre innan? Ja. Det kan ni kommentera om. Mm. Så hörs vi i nästa video. Hej då. Hej då. Ha det bra. Ha det bra.